Det här är premiäravsnittet för Paradet, en säsong 9 med Christian Olsson. Alltså min nyaste vän som jag kallar dig. Min nyaste vän, ja. Jag var ju inte den äldsta vänner egentligen. Vi är några månaders vänner bara. Ja. Men vi hade ju så himla kul på en annan inspelning. Otroliga spelen som kommer sändas innan OS i sommar. Ja, det var faktiskt skitroligt. Alltså där du och jag tävlar mot andra människor som är en idrottare och en lallare i par. I idrotts, så här, OS-grenar som inte finns längre. Ja, vi var oväntat bra tillsammans. Ja, det var vi. Alltså rent både i så här i synkar, där jag ville bara få dig att skratta hela tiden. Ja, men alltså för mig är det bra, för jag låter ju som en sån där tråkig idrottare i alla synkar. Men det var så underbart! Så om bara, det var ju bara idrottslig tillbakablick. Ja, nej, men vi kände vi var nervösa. Jag älskar det. Du är ju en legend från min barndom. Oh, det alltså, är man inte död när man är legend? Legendar då. OS 2004 guld och sen så 2000 andra medaljer. Mm. Alltså det du har skapat med din kropp och ditt psyke är så här historiskt. Här står man och slänger käft, men du har ju verkligen åstadkommit något. Men det, jag tycker man åstadkommer sina grejer på sina saker. Sen är det ju bara liksom positivt om på något sätt att folk tycker det är roligt att se på eller någonting. Annars är det ju, egentligen om vi går tillbaka till grunden så är det ju showbusiness. Aha. Oavsett. Är det? Ja, men så är det ju. Det är ju vi utan publik och utan intresse från fans och så finns ju inte idrotten heller. Så det är showbiz vi båda jobbar med? Ja, men det är det. Och det är ju bara titta på de absolut största friidrottarna genom tiden nu. De som har hela paketet. Talangen, showbusinessen. Ah. Och kan liksom charma. Det är ju, kolla, Usain Bolt liksom. Men kolla Christian Olsson snälla. Ja, jo, jag vill ju inte säga det själv egentligen. Men du är en sång- och dansman, det märker man. Vet du vem som sitter där bak i den här runda fåtöljen? Ja. Det är Kalle Möller faktiskt. Han bor i den här lägenheten. Han är från 1983 så han är 40 år fyllda. Ja, nej. Grattis. Och du är född 80. Ja, jag är nyfyllda 44 faktiskt. Och grattis. Vad hände här borta då? Hej Christian Olsson. Välkommen. Alltså när ni pratar om våra årtal, alltså 40 och 44... Så tänker jag, och det nämner ni såklart OS i Aten 2004. Då så var du och Klyft, eftersom ni är mina liksom generationer, alltså där 80. Alltså, då kommer jag ihåg att jag tänkte för första gången i mitt liv, så bara, nu får man steppa upp. För nu börjar folk i min ålder bli världsbäst. Alltså då var det så här, det är dags att göra någonting åt sitt liv. Så det, du gav mig en spark härslet och den skjuter mig fortfarande framåt, så tack för det. Och 20-årsjubileum för OS-guldet. Ja. Det är nästan läskigt hur länge sedan det var nu. Du ser exakt likadan ut. Jag vet. Du var lite blondare möjligtvis. Ja, lite det är det enda. Vad dricker du som är ungdomens källa? För att hur kan man vara så fräsch? Det tycker jag inte heller att 44 är ålder på en häst. Men ja. Det finns ingen hemlig brygd som ni idrottare på hög nivå så här delar med varandra. Och... fuktkräm efter varje dusch liksom. Ja, det är sant. Sponsrad. Ska vi dricka lite vin eller? Ja, jättegärna. På tal om ungdomens källa. Jättegärna. Det är precis livets källa. Vad är det för vin du har beställt? När du skickade din inköpslista. Det här är ju ett rödvin som är från en plats där jag lärde mig att dricka rödvin. Vilket är lite, ska man säga, motsägelsefullt att jag lärde dricka rödvin på träningsläger. Berätta mer om den här träningsdryck. Nej, men jag var ganska sen in i träningslägerslivet. Nummer ett så hade mina föräldrar inte råd riktigt att skicka mig på träningsläger och så jag tränade rätt mycket hemma. Men när jag väl började få lite budget och så från min klubb så vart jag 20. Och då fick jag följa med på det bästa träningsläget direkt. Inte Spanien eller Italien, utan jag fick åka till Sydafrika på läger under vinterhalvåret. Så då var det ju sommar där och det var 28-30 grader och så här. Och jag var 19, skulle fylla 20. Och alla de här äldre stjärnorna liksom drack ju rödvin och så. Inte i mängder, men de drack lite grann. Så vi gick ut på några middagar på de här vilodagarna och så fick jag lära mig lite där och dricka rödvin. Och sydafrikanska viner har väl egentligen aldrig riktigt varit accepterade runt om i vinvärlden. Nej. Men för mig så är det lite nostalgi, så därför är det ju min favoritplats för rödviner då. Du har verkligen mål i mun. Får man klinka i Sydafrika? Det får man absolut, ja. Men man behöver inte titta efter man har druckit. Det är bara i Sverige man håller på med den. Okej, då tittar vi bort. Så nu ska vi bli belönade med din paradrätt som är... Bruschetta. Bruschetta. I all sin enkelhet. Kalle sitter och småler. Visst är han charmig, Kalle? Bruschetta. Du har inte sagt bruschetta som
Du lägger in sån var så man får se det igen. Bruschetta. Jag tänkte det så fort du sa att jag skulle göra bruschetta. Så tänkte jag, shit, jag... Nej, men du brukar säga... Bruschetta. Bruschetta. Ja, bruschetta. Men det kan man ju väl säga. Man får säga vad man vill, tycker jag. Men italienarna säger ju bruschetta. Ja, men då säger man bruschetta. Kalle, vad är det här? Eller har du haft med den här? Nej. Vad är det här för vackert, Kalle? Ett litet konvolut. Christian Olsson, du är ju Sofia Dahléns bästa senaste vän. Det fanns en tid när jag var hennes bästa senaste vän. Jag skryter mycket om Christian Olsson, min nya vänskap. Jag vet inte varför berättar jag detta. Bara egentligen för bara att hon har lite kontakt med dig inför din inköpslista. Ja. Och jag har fått en skärmdump. För det är ändå jag som är slaven i den här produktionen. Så jag gick han har och tagit över, jag får inte handla längre. Nej. Då så skrev du väldigt uttryckligen i ditt önskemål att det inte skulle vara den enklaste, vanligaste olivoljan. Nej, precis. Så jag har via en grek, en otroligt attraktiv grek, hittat den största premiumoljan som går att hitta i bland grekiska oljor. Jag har verkligen kollat runt. Alltså, känns det här tillräckligt premium? Den kanske inte är god, men det finns mer annan olja också. Men, alltså, man älskar... Det här känns som att det är lite ovanför min nivå. Det är sånt här jag tänker att Christian Olsson dricker. För att se så ung ut. Det såg mera ut så när jag gick på dopingtest. Ja. Rin. Prov från OS 2004. Aten. Ja, det ser ut som någon, grek. Någon som inte har druckit tillräckligt mycket vätska faktiskt. Jag varje morgon typ. Så vad börjar vi med då? Vi börjar med att skiva brödet, tycker jag. Ja, vill du göra det? Du som, det här som det bara brödet visar. Det är egentligen bara att dela dem i två. Är det sant? För att man ska kunna få dem i typ så här maxstorlekar. Jag njuter. Jag njuter så mycket. Förstår ni som tittar? Vi är uppväxta med en sån lyxig friidrotts... Alltså, legender i vår barndom och bara få slå på tvn och så är det så här. Kajsa Bergqvist, Christian Olsson, Stefan Holm, Carolina Klyft såklart. Med flera. Ja, det var en fin generation faktiskt. Det var en underbar Ludmilla Engqvist. Skoja! Skriv en kommentar. Men när var liksom första gången du hörde om doping? Men det var väl mera när folk väl började åka fast för det som man började inse det. Och jag kommer ihåg när jag var och tävlade i Grekland och kom det ju fram så här grekiska managers och frågade om man hade problem med dopingtest. Okej. Okay. Och det hade ju inte jag liksom, men alltså jag sa nej, absolut inte. Och jag satt ju svensk rekord en gång i Grekland och var tvungen att göra ett dopingtest inom 24 timmar för att få det godkänt. Va? För att du var så jävla bra? Nej, men alltså om du inte får det ett dopingtest inom 24 timmar efter du satt rekordet så blir det inte giltigt. Då registreras det inte. Nej. Så då får du det som ett resultat, men det blir inget rekord i statistiken. Nej. Så jag fick ju skaka fram en läkare på Kreta. Med doping, papper och allting, sådana grejer. Det var inte det lättaste. Men doping var ju alltid en del utav. Och det blev ju bara mer och mer, desto bättre dopingtesterna blev, skulle jag säga. För det var ju även på 70-talet. Du hade ju Flo Jo på 80-talet när hon sprang. Hon dog ju av oxhjärta. Oj! Och hennes världsrekord så står ju fortfarande kvar. Och det är ju dilemma i sig på grund av att vi kan inte ta bort det. För det finns ingen dopingtest som säger att hon fuskade när hon satte det. Nej, men vad är oxhjärta? Oxhjärta är ju ett hjärta som har växt på grund av manliga hormoner. Liksom. Du har tagit för mycket hormoner som gör att dina inre organ liksom, överarbetar bland annat hjärtat. Då. Det största grejen med när kvinnor tar manliga könshormoner det är ju att de får ju en muskelbas som de aldrig skulle haft. Mm. Så att även om skulle vi säga så här att en kvinna dopar sig i 4 år, åker fast, avstängd i 2 år, kommer tillbaka ren. Så har hon en annan förutsättning än hon skulle haft innan. För att hon har tagit de hormonerna som hon aldrig skulle fått liksom, utsättas för egentligen. Titta på Lazarus, Ikaros, förlåt. Exakt. Den dokumentären som finns på Netflix. Den är makalös bra. Det är en snubbe som vill göra så här hobby, Tour de France. Och sen dopa sig med experter i 1 år. För att sen se hur hans resultat förbättras. Och sen började vecklas ut sjuka grejer under tiden han filmar. Han får ju hjälp av en ryss som ska hjälpa honom med hur han ska dopa sig. Och det visar ju sig att han var ju chef för hela ryska dopingprogrammet. OS i Sochi och allt för att vinna. Och sen visar det sig att det har legat i den ryska idrottskulturen i alla år. Så här, men man dopar sig. Ja, det är inget, han sa ju sedan London 1950-talet där OS hade de hållit på. Då ska de här alltså in i ugnen. Ingen olivolja på nu.
Nej, jag lägger bara in dem så för att få dem lite rostade liksom. Alltså doping är ju spännande. Och det här är ju lite modigt kanske med att säga till en idrottsperson på din nivå. Men jag säger det ändå för jag tycker det är ett spännande samtal. Anledningen att idrott kan engagera en hel värld samtidigt är ju att det är mätbart. Enligt liksom universella mätinstrument som tid, distans, avstånd, höjd och så vidare. På ett sätt är det ganska lätt att förstå att dopingkultur utvecklas. Egentligen är det bara det jag sitter och tänker på. Alltså, vad är egentligen rättvisan? Nu ska jag dra jättelångt. Sitter och tänker så här, eftersom det är bara datan som kan mäta. Vi är båda män, men jag är kortare än du. Vi ska ändå tävla på samma premisser. Så är det inte alla sporter, visserligen. Alltså då är viktklasser och sånt. Men jag tycker bara att det är intressant med doping. För att å ena sidan så är det så jävla viktigt att man ska nå de där siffrorna. Å andra sidan så är, det så här, är doping helt otänkbart. Nu har jag tappat vad egentligen den officiella rubriceringen är för det. Men det finns ju kvinnor som producerar naturligt för mycket manliga könshormoner. Så att de intersex, hamlar, eller det finns... Ja, precis. De hamnar mitt emellan lite grann. Organ och sånt. Ja, så de får ju en styrka som påminner mer om en man. Och där kom de ju fram till att vissa, till exempel en sydafrikanska i det här fallet, apropå allting med Sydafrika, att hon skulle medicineras för att få tävla. För att plocka ner testosteronnivåerna. Exakt. Typ. Och det är också vi konstigt. Hör ju hur sjukt det låter att du ska medicinera en frisk människa. Så det är jättesvårt. För att skapa det, ja, samma förutsättning. För att vi ska samtidigt skydda den kvinnliga vad ska man säga, gruppen. Ja. Men det är också där liksom man kan tänka då liksom, jo men jag är lång, du är mindre lång, varför inte det orättvist också? Exakt, vad går gränserna? Ja, precis. Och det är jättesvårt och det kommer alltid förbli svårt. Det man kan göra är att man startar ytterligare en grengrupp för dem specifikt. Men tänk, när man börjar i labb i framtiden, ja, men jag vill att mitt barn ska vara lång. Ja. Han ska ha en jävla höger arm som kan kasta den här, stöta den här kulan. Så kanske jag tror du redan är där om du skulle vilja. Du kan ju välja om du vill ha blå ögon på ditt barn och så vidare. Ja, men du kan ju också gå. Jag kan ju välja att avla på dig med den här idrottskvinnan. Ja, nej, men så skulle det ju vara. Alltså man kan bara leka med tanken så här, rent filosofiskt. Men om man kommer tillbaka till just den här frågan med liksom dopning, varför man inte ska släppa det fritt. Alltså det är ju ohälsosamt. Bra. Det är ju det som är grejen. Du förstör ju dig själv som människa genom att du använder de här dopingpreparaten. Ja. Och jag som är pappa, jag skulle aldrig kunna se min son i ögonen och säga för att du ska nå till toppen så måste du ta de här preparaten. De kommer paja dig, kanske göra att du dör i förtid för att du ska nå din dröm. Ja. Så där måste vi fortsätta vara hårda på att det här är förbjudet. Ni får inte göra detta. Och hur mycket vi än måste kämpa mot det här så finns det liksom ingen annan väg att vandra. Jag tänkte jag ska inte lägga ord i din mun nu. Jag blir så glad för det var precis det jag menade. För anledningen att jag men alltid har varit lite rädd för sporten, det är just det här pushiga som är så siffror- och resultatinriktat. Och jag förstår att man är det och att du var den, skulle du inte ha kommit dit du är. Men du har uppenbarligen också en personlighet som inser att det handlar om att du har ett liv och att du har en livskvalitet. Och då kanske du hade valt bort ditt, till och med ditt OS-guld om det hade inneburit att du hade slitit sönder dig. Jag känner nog alltid att jag ville alltid ha ett liv efter där jag kan sparka boll med min son eller gå och dra en häst med min dotter eller vad. Låter det väldigt så könsindelat, men det var med i otroliga spelen. Ja, precis. Och få en ny vän. Kunna leva normalt. Det är det. Ja. Så jag kände att det var alltid en del utav det. Men det så kan det inte vara för alla, för det får man ju tänka på det Kalle säger också med att du är rädd för det här med pushighet och vi som båda prestationsbaserade personligheter i min värld har varit väldigt mjukt i så här prestationen, men i din värld det är ju rena siffror. Nej, du var bara fjärde bäst. Ja. I min värld är det så här, du var inte lika bra på scenen idag. Mm. Det är lite mer mjukare så här definition. Är det här ett roligt skämt eller inte? I din värld, alltså det är så hard facts om något är bra eller dåligt. Ja, och jag är väl lite kluven över det också, hur idrotten har börjat utvecklas, för att mycket, jag ser ju på min son när han började spela fotboll och fick inte räkna mål och så, för att det ska vara snällare för alla och inte tävlingsinriktat. Medan i friidrotten så har det aldrig varit så. Du kan inte gå och tävla på 60 meter utan att få en tid. Du måste hoppa längd upp så mäter de ditt resultat och i det i sin tur gör att du får en viss placering. Ja.
Men jag i min värld har känt att det har visst ibland varit tufft. För att man inte är bäst, man blir ledsen och så vidare. Men också utbildande, eller man växer som person, man lär sig hur världen funkar istället för att bli inlindad i bomull. Och sen komma kanske vid 14 års ålder och inse liksom att okej, nu ska vi börja räkna mål, nu ska vi göra allt det här. Så jag tycker inte det är fel att man räknar och så. Däremot så tycker jag att det är fel att man tränar för hårt för tidigt. Att du ska pusha dina barn vid 12 års ålder att spela 5 gånger i veckan. Och så här, ja, för det är det som är grunden till all idrott. Det är ju glädjen du finner i att göra det. Oh, men alla behöver inte heller elitsatsa. Eller alla kan ju inte elitsatsa. Nej, det är ju en skola på så många sätt. Det är en gemenskap. Du får chansen med massa kompisar. Jag uppmanar, älskar aktiviteter. Alltså det är Det är så himla roligt. Det formar ju en jättemycket som person. Ja. Men hur var du liksom förr med så här prestationsångest och så? För det måste vara oundvikligt. Jag har ju alltid varit jättedålig förlorare. Så att förlora när jag var så här 12 och så, apropå att jag precis har promotat att man ska räkna, så jag var ju outhärdlig när jag förlorade. Så jag kunde gå iväg i timmar och sura om jag hade förlorat. Men jag tror aldrig att jag kände prestationsångest. Det är så, jag tror mer att jag... Inte säga jag duger inte om jag inte klarar det här eller... Nej, och grejen var att jag var inte bäst mellan 12 till 18 egentligen. Jag var inte det. Det kom sen? Ja, för jag skadade mig när jag var 14 så jag kunde inte hoppa höjd på ett helt år. Sen kom det senare så jag var sen i min utveckling också. Men jag hade glädjen till idrotten. Jag älskade att gå dit. Jag kunde gå dit en timme innan och bara få hoppa i stora, tjocka stavhoppsmattan liksom och göra kullerbyttor och volter i den. Om vi leker med tanken då på att en idrottslig framgång är en kombination av hårt arbete som måste gynnas av någon form av glädje eller gemenskap eller positiv liksom, signal i hjärnan. Och det andra är kanske någon form av arv, alltså en möjlighet, alltså du menar jag att genetiska förutsättningar att överhuvudtaget klara av det liksom. Om vi tar då till exemplet Messi, som inte bara liksom kom från de förhållanden han kom, utan också med liksom en födsloskada och alldeles för liten och så vidare. Alltså det i hans fall var väl det hans superkraft. Alltså han var tillräckligt bra för att en klubb skulle tro på honom som barn, men eftersom han också hade den här sjukdomen så fick han ännu bättre utbildning och blev skickad till Europa och vad det var, till Barcelona. Ja, jag kan inte så mycket fotboll. Men, då, men det var Barcelona. Vad är din... Vad är ditt recept? Jag hade nog en bra känsla för detaljer. Att se vad coachen ville jag skulle göra och sen få kroppen att utföra det. Åh, det är så coolt. Så det var nog en stor grej i min talang. Jag gillar egentligen inte att använda ordet talang, för det är så himla svårt att definiera vad som är talang och inte talang. Mm. Jag har ju ingen idrottslig familj bakom mig, så jag var inte någon som sa ja, men du har de här idrottsföräldrarna eller så vidare, utan jag var först i min familj egentligen släkt och var framgångsrik inom idrott. Hårt arbete slår ju talang varje gång, men har du båda så tror jag det är ett recept för att bli framgångsrik. För jag har ju haft träningskamrater som har tränat precis lika hårt som jag, och det enda jag kan komma fram till är att jag på något sätt får ut mer av träningspassen. Att jag kanske har en högre fokus. Det är inte svårt att vara fokuserad den där dagen när du känner dig taggad, när du känner dig energifull. Nej. Fan, alltså nu. Det där är hela mitt liv. Svåra är den här dagen 27 oktober, du kommer upp och det regnar, det är grått, du är nedtränad och du ska gå till träningen och så kommer han med ett pass där du måste ge allt, för annars blir det inget bra av det. Det där. Agnarna från vetet. Ja, om man skulle kalla det så skulle jag nog säga det. Det är där det skiljer sig. Du är gjord för att göra det som du gjorde. Alltså bara det programmet vi gjorde, skillnaden på idrotterna och oss andra. Ni har ju någonting, jag säger inte att det är något fel, men ni har någon switch som är så här, lite så här gudomlig typ. Som är... Men den du säger där, den ser jag ju hos dig. Jag med. När du är i ditt element. När du är på scenen eller jag har ju sett din Instagram och så här, när du är där, då har ju du den switchen. Där är inte jag bekväm. Men där har ju du liksom byggt upp din värld. Där har du byggt upp ditt självförtroende. Där är du på en plats där du är i kontroll. För mig är du på friidrottsbanan. När jag kliver in på en arena, det är tävlingar, då
då är jag ju lugn. För men jag du... vet ju att det här har jag tränat i 10 000 timmar. Tack för att du säger det. Vad gulligt av dig. Ja, men det är kul. Jag beundrar dig så mycket. Men det är ju också så. Liksom, vi har ju valt ett område där vi kan mäta. Jag kommer ihåg första gången jag vann en titel som var global. Då var det liksom så här, kunde jag stå hemma, laga frukost eller stå i duschen eller vad som helst. Så slår det mig sådana här töntiga grejer. Så här, bara, ah, fan, jag kan åka till en liten gata i Rio de Janeiro, men det finns ingen som kan hoppa längre än mig i 3 steg där. Nej, för jag är bäst i världen. Men det, jävla, jag tycker det är bra att du tar in den tanken. För tänk att en annan person kanske hade varit så här, men vad är nästa? Nej, man blir aldrig nöjd typ. Nej. Du kan ändå stå och duscha och bara... Jag hoppar fucking längst i världen. Ja, du kan det gå i vilken by i Kina som helst och hitta ingen. Nej, och det är väl din belöning då, att du får känna så. Ja, absolut. Det är inte alla som kan känna så. Nej, men den är kortvarig. Den är flyktig. Ja, man blir hungrig. Ja, för det man kommer... blir hungrig på och det är ofta är det 2 veckor efter mästerskapet är slut. Ja. Och du går på semester så hinner du... Och sen börjar krypa i kroppen. Och så kommer tanken in nästa år. Ja. Nu är det dags igen. Okej, okay, hur lägger vi upp planen? Hur blir vem det bättre? Vem nöjer sig någonsin med något? Det är ju till en människans natur och aldrig vara nöjd. Ja, ska man lägga sig ner och dö bara. Ja. Jag vann SM-guld i revy 2 gånger. Nu är jag klar. Ja, nej, du är inte klar. Jag vill ha mer. I've been trying to break through. I've been dying to be with you. But my towns have often failed. Christian Olsson, alltså min nyaste vän Christian Olssons paradrätt. Bruschetta. Jag kommer aldrig kunna uttala det normalt nu. Jag kommer vara osäker varje gång. Bruschetta. Bruschetta, eller hur? Mm. Du har röstat dem till perfektion. Mm. Gud vad enkelt och gott och ingen jävla mozzarella och sånt. Men du är en sån övermänniska. Nej, jag heter det. Men jag minns en grej du berättade när vi satt på stadion där. Mellan tävlingar, alltså jag är också av idrottskarriär. Det kan ni se i otroliga spelen. Kommer på SVT i vår. Att när du åkte hem från träningar och sånt med en kompis när du var liten. Så kollade ni på olika reklamer så här, och hittade på låtar. Ja, en i alla fall. Ja, kan du inte berätta om den? Jag kommer inte ihåg så många, men den här kommer jag ihåg. Jag och min kompis Dennis. Och det var till en förkylningsmedicin som heter Kanyang. Ja. 9 av 10 snuvar sin förkylning med Kanyang. Kanyang. Kan jag? Och den satte sig, alltså, så vi sjöng den varenda gång vi såg den. Den var inte bra, men den var rolig. En gång till. 9 av 10 snuvar sin förkylning med Kanyang. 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 Alltså, du är så underbar. Så att jag är nyslingar för Christian Olssons skull. Jag har gjort sån här pulperfärgad gelack för säsongen. Det här är säsongspremiären. Ja, exakt. Men du slänger inte det längre? Nej. Du kör på din grej liksom? Ja, men det kan gå. Nu har jag kört lite saltvatten på sommaren, men det klipper jag ju bort ganska fort eftersom jag har så kort hår. 9 av 10 båda sin förkylning med Kanyang. Snyvar. Hej! Hej! Åh gud, här har ni hållit på. Men åh gud vad vackert, jag gillar de italienska färgerna. Ja, fast det är också de sydafrikanska färgerna från Christian Olssons barndom. Skrev du också sången när du var liten, Kalle? Nej men snälla. Ja, jag vet ju det, Kalle. Hon är så elak. Hon vill bara att jag ska sjunga en av mina senaste. Nej. Men det kommer du inte få höra. För jag vet exakt hur det kommer bli då. Det heter det. Jag och min kompis Lisa Hagen skrev en sexa här. Jag gillar inte tjuvar, de bara skäl och skäl. De skäl ju massa saker som guld och silver. Jag gillar inte tjuvar, de bara skäl och skäl. Springer och tjuvar. Tjuvar, tjuvar, tjuvar. Platt text, men en jättebra låt tycker jag. Men alltså, jag tycker inte man ska inte skämmas för att allt har en utvecklingskurva. Ja. Även idrotten. Du kan inte börja på topp liksom. Nej. Jag tycker att du har gjort precis det som det här rummet och paradet mår allra bäst av. Ja. Inte massa krångel med matlagning. Nej. Fokusera på det goda samtalet. Verkligen. DGS som jag kallar. Och DGV, det goda vinet. Vill du vara, ser du mig som en kompis på riktigt? Tycker du om mig på riktigt? Jag tycker om alla som jag tycker om på riktigt. Okej. Okay. Men mig också. Det var inget svar, hörru. Du är verkligen prata runt. Gröten som heter... Tror du hade åkt hela vägen upp till Stockholm och jag inte tyckte om dig? Jag tycker det verkar som att du tycker om henne faktiskt lite. Vi tycker om varandra, vi är team. Alltså Olsson Dahlén. Men du är genomsnäll, eller hur? Fast du har också retet i blicken. Ser du inte hans blick? Han har retet. Ska vi se hur det är? Som en kobra. Jo, jag ser det där i. Är du genomsnäll? Nej, men lite... Behandla andra som vill bli behandlad. Och sen liksom... Försöka se det positiva. För jag tror att det är ett val.
hela tiden. Att man hela tiden väljer att se positiva. Ja, att se på något positivt, det håller jag verkligen med om. Mm. Och då har du ändå liksom gått ut och berättat att du har varit deprimerad och gått hos psykolog och du drog undan från rampljuset. Och, och man vill inte förväxla det med att man kan välja att inte vara deprimerad, för det kan ju alla människor bli. Ja, det är liksom, det kan ju liksom olika saker som gör att man faller in i det. Jag har ju varit ganska skygg av mig. Så mycket gjort att jag har liksom dratt mig undan, isolerat mig från vänner och ofta folk frågar nej, säger jag då, stanna hemma istället. När de har dåligt. Ja, men jag har väl lärt mig egentligen att vill jag ta mig ur och må bra, då måste jag också säga ja, göra saker, vara öppen för det och förändring, göra förändringar. Kan du se tillbaka vad som var liksom slussen in i den här depressionen? Det var att lämna idrotten. Ja, det var det. Ja, att, identitetskris, tror jag. Att man vem, inte, vem är man utan det? Ja. Mm. Har man lagt så mycket tid och så många år och sådana erövringar på pappret? Ja. Alltså, jag kan verkligen förstå det. Därför jag har retat dig genom åren och sagt att du, inte, att du är en vidrig kändis. Inte för att det är vidrigt, utan mest för att du ska förstå att om jag säger att det är vidrigt, då kommer du säga nej, du vet. Och när du säger nej, då kanske beroendet inte blir lika starkt. För den dagen det faller, den är nog inte så lätt, tror jag. För det faller för alla. Det tar alltid slut. Och det, livet kan vara mycket längre än fallet. Alltså det är det som är viktigt att komma ihåg. Det är väldigt viktigt. Och det har väldigt mycket kvaliteter även efter fallet. Men så pratar man om det, då ska jag... Man bara, det är så respektlöst mot livet. Fast vet du vad jag också tror? Du kommer ju applicera det du har gjort hela ditt liv, fast du gjorde det innan på idrotten. Du kommer ju ha liknande tänk nu i ditt jobb. Eller hur du ser på människor, hur du är tävlingsinriktad... Hur mycket av ditt nya jobb som är en del av din showbiz-personlighet eller stå på scenen-personlighet. Likaväl som jag kanske kommer göra det. Jag kanske inte kommer leda Melodifestivalen när jag är äldre. Men jag kanske kommer stå på en liten revyscen någonstans. Jag tror att man är fortfarande samma person. Men det viktiga är kanske inte att se för mycket prestige i när vissa saker försvinner. Typ. Nej, men jag tror att det handlar också om... Liksom, för mig så var det ju mycket problematiskt att jag hela tiden blev påminn av alla runt omkring mig. Vem jag hade varit och vad jag hade gjort. Mm. Vad ska du göra nu? Liksom, ja, trissoppan. Liksom. Mm. Samtidigt som jag försökte liksom hitta en ny identitet i det hela. Och hitta vad som fanns nytt driv för mig. Liksom. Mm. Och det tog lång tid. Det tog nästan 10 år innan. Och det, där skulle jag nog säga att även den ekonomiska delen var ett problem. För att jag inte behövde ut och göra någonting. Jag kunde sitta hemma liksom och rulla tummarna. Soffpotatis liksom. Ah. Och det, man tror att det är alltid bra med det, det. Men du kan ju då välja att se den depressionen som en skärseld som du var tvungen att gå igenom. Absolut. För annars kanske du inte hade förstått det du sitter och uttrycker nu. Helt rätt. Så man kan också vara tacksam för det som är tyngst i livet. Mm. När man har kommit ut på andra sidan. Ja, och, men samtidigt också försöker jag ju liksom att folk ska dra fördel av mina lärdomar. Mm. Att liksom försöka hjälpa idrottare som är mitt uppe i det nu. Mm. För att du skulle kunna hålla på tills du dör i 100 år. Mm. Om allting går sin väg. Ja. Men en idrottare kan inte det. Nej. Vi vet att vi har det bäst före datum. Ja. Det är runt 30 någonstans. Lite bättre kanske du har tur vid 35 eller sånt. Och det, folk inte förstår det när jag försöker jämföra det liksom med andra. Men alltså, vadå, du var väl privilegierat? Ja, det är klart det var det. Men ser det så här, du har pluggat till läkare i 15 år. Och sen får du utöva det i 10 år. Sen måste du börja om. Sen måste du lämna det bakom dig och börja om. Och då börjar folk förstå. Liksom. Mm. Okej, jag har ju offrat all den här tiden, allt det här. Men jag vet att vid 32, när jag har mer än halva livet kvar förmodligen, så måste jag börja om på något sätt. Mm. Och vi i Göteborg brukar säga Volvo på bandet, va? Mm. Det bara kommer en ny modell, va? En ny modell. Och sen så plötsligt så är man där längst bort på bandet som man aldrig trodde man skulle vara. Men det går fortare än man tror. Jag hade gjort om det ändå. För jag älskade det jag gjorde. Mm. Jag tyckte det var fantastiskt. Otroligt privilegierat och att få leva sin dröm på det sättet. Mm. Idrotten och artistvärlden och båda era branscher på något sätt hyllar ju den där... åldern mellan 15 och 25 på ett liksom extremt osunt sätt. Och att det i sig sporrar, och att ni två exempel på personer som har lyckats i och för sig i olika åldrar, men det behöver vi inte gå in på nu, utan jag menar att förstå att det kan vara bra, men du måste göra jobbet för att förstå att livet kan vara en kvalitet även utan det. Men det är väldigt mycket att begära av en som inte har sett något annat, som också har satsat allt på det. Alltså att då depressionen kommer, då ska vi finnas där som vänner och bara
Vi håller dig. Ja. Alltså, för det kommer vara tufft. Mm. Men livet är inte slut. Titta på oss andra. Eller idrottsklubben, eller coacher. Eller... Ja. Så att man inte blir utlämnad. Man kan göra så mycket, ja. Det finns så mycket kvalitet i livet. Och så man bara lärt sig att det finns en som är mätbar. Typ. Ja. Jag fattar att det är tufft. Men jag skulle nog vilja kritisera egentligen idrottsvärlden på det sättet. Att vi är inte, vi har inget skyddsnät. Nej. Liksom en... Inte för att friidrottsförbundet gjorde någonting jättefel, men de gjorde inte så mycket rätt efter heller. Liksom. Det var inte så att de kollade med alla som hade dratt sig tillbaka efter all uppoffring. Hur är det med er? Är det någonting vi kan göra? Mm. Ja. Utan de bara liksom la ju oss till sidan och satsade på nästa generation. Mm. Och så här. Det är sorgligt faktiskt. Ja, men det är tråkigt framförallt. Och tänk dig så mycket kunskap som finns bland alla de här fördättingarna liksom, mm. Som man inte tar del av. Eller. Och du har tagit ur dig ur den här depressionen och du har lärt dig jättemycket. Men du håller ju ändå kvar lite i rampljuset. Mm. Och det är jag och vi är tacksamma för då vi får ju ta del av din kunskap. Och din historia. För att du fortsätter vara en offentlig person, även om jag förstår att det också har sitt pris. För att du är alltid Christian Olssons trestegshopparen. Mm. Liksom. Men nu tycker jag gör det för att jag tycker det är kul också. Och ibland så tycker jag det är jobbigt. Liksom. Folk viskar och ska alltid säga något roligt när jag går över övergångsstället. Där kan du ta på tre steg. Så är det när man går. Det var det plattaste jag hör. I Göteborg är det så. Kan jag tänka mig, det bara flyger kommentarer. Hela tiden liksom, bara höger och vänster. Du är så underbar. Och jag har en sak till dig. What? Gillar du att få presenter och så? Ja, eller ska jag ge presenter också? Gör det? Ja, jag tror det är en del av mitt kärleksspråk. Nej, men jag visste ju inte att det skulle bli på den här nivån här. Men jag satt ändå och hörde ert samtal och upplevde att du är ett ljus. Christian Olsson är ett ljus. Vad snällt. Som har en viss liksom elektrisk. Så att jag bara försökt måla av dig. Jag vet att det är lite slarvigt. Jag ber om ursäkt, men det var skitbra. Jag älskar reaktionen. Älskar lampan också. Åh gud! Kalle, berätta om lampan. Han är ett ljus. Jag bara tänkte att du var ett ljus. Hur duktig är du inte då? Nej, men också så här, den moderna OSL-den, den grälllampa. Ja. Jag blir så imponerad när man kan skapa någonting sånt här från ingenting liksom. Jo, det fanns en bild av det. Men det var ju bara en tabula rasa först. Ja, alltså han drasade också med latinsk. Åh, vi älskar Christian Olsson. Tack för att du ville komma, tack för att du ville vara min vän. Tack för att jag fick vara med, jag har varit jättetrevligt. Tack för att du ville komma till Stockholm, tack för att du ville vara premiärgäst i den här säsongen. Nu har vi sparkat igång säsong 9, paradrätten, här 2024. Alltså tre steg och bara rätt in, tack bästa. Tack själva, tack. Du är underbar. Du är underbar. Lycka till på nya jobbet. Tack. Vi ses. Vi hyr en bio och kollar på vårt program det som tycker släpps. Jag absolut. Bjuder ni in några eller? Ja. Det kan vi eller bara ni två en egen typ på Rigoletto själva liksom. Ja, på Christian som på Rigoletto. Hej då allihopa. Hej då. Ni och tio snuvar sin förkylning med Kanya. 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 Kanya.